Jag heter Niklas Pålsson. Jag är partner i Urvädersport, en grossist som har ett antal varumärken, bland annat Power Traveler, solcellsladdare och batterier. Vi har allt ifrån de stora till expeditionsutrustning till de här lite mindre, bara vardagsbatterier för att ladda upp en iPhone till exempel. Så att Ola Skinnarmo och company, när de är ute, då har de med sig en stor solcell, en Solar Gorilla, som de i sin tur laddar upp ett ganska kraftfullt batteri som ser ut så här. En minigorilla. Och om man laddar upp det här på dagen, så har han på kvällen kan man då ladda upp sina satellittelefoner eller kameror eller vad det nu kan vara för någonting. Där har vi ett kit. Sen har vi ett annat kit som är väldigt populärt bland till exempel kajakfolk. Det är en Power Monkey Extreme som är vattentät. Som har en solcell, en effektiv solcellsdel och ett batteri som är på 9000 mAh, räcker ungefär till 6 iPhone-laddningar och vattentätt. Sen har vi en ny produkt som heter Solar Monkey Adventure, som är en variant på den där, samma solcell men med ett mindre inbyggt batteri, vilket gör att den blir väldigt lätt. Och den här är helt optimal för vandring till exempel. För att då har man den här lilla paketet som är väldigt lätt, och du kan hänga den på ryggsäcken när du är ute och går till exempel, och ladda upp dina grejer, GPS och sånt. Och sen finns det då ytterligare ett snäpp ner med en liten solcell och ett litet batteri till den.